Så, Peter söker mig. Vi kanske ska snacka med Peter. Jo, du, den där Dragan Petrovic. Jag hörde just att någon hade kastat in en tårgaspatron i hans lägenhet. Jag hörde också att killarna som kom till platsen hittade ett vapen med ammunition till. Han låter ju som en hyvens kille. Men i alla fall, när vi senast lämnade det här så fick vi reda på att Anita hade någonting som... uppfattat. Att berätta för oss, så vi har kallat in henne till ett förhör. Så vi håller på med två spår, Dragan och det här andra spåret då, med ex-maken. Göran Engblom väntar i förhörsrummet. Anledningen till att vi snackar med Göran Engblom just nu är för att Tommy har berättat att han var på skolan vid något tillfälle, så jag tror att vi ska fråga Evas chef om det här tillfället. Han är en riktig dåre. Rent av farlig. Han stormade in på skolan en dag. Letade efter Eva. Han behövde pengar. Barnen blev alldeles vettskrämda. Vi kan fråga om Evas mamma Anita. Ja, vad jag förstod så var Evas mamma ett mycket stort stöd för henne. Eva ägnade väldigt mycket tid åt sin mamma. Och det tror jag berodde på att hon kände väldigt starkt för henne. Jag har själv bara hälsat någon gång. Så jag vet egentligen inte så mycket om henne. Det får räcka så. Polischefen söker mig. Jag har tagit kontakt med tullen i Helsingborg. De kommer att hålla utkik efter Petrovic och hans motorcykel. Förr eller senare måste han väl komma hem. Gott. Då ska vi väl se vad Anita har att berätta. Vi kan väl kolla här. Vad var det du ville berätta? En gammal bekant som jag inte har träffat på flera år ringde mig. Hon hade hört talas om att Eva var död. Och jobbade på bank. Samma bank som Eva hade. Hon hade slagit upp Evas konto och sett att det var någon som hade gjort uttag så sent som dagen innan. Och då ringde hon mig och så spärrade hon kontot. Det är alltså någon som har tagit ut pengar efter att Eva dött. Det är ju fruktansvärt. Vi kan väl kolla vem, om hon får ärva Evas pengar nu. Nej, det tror jag väl inte. Det måste väl bli Tommy det. Vi kan väl fråga vad Eva tyckte om rektorn på skolan. Jag tror inte hon tyckte särskilt mycket om honom. Tyvärr inte, men samtidigt var han ju hennes chef, som var väl tvungen att visa honom respekt ändå. Vi frågar vad hon mer vet om rektorn på skolan. Jag träffade honom en gång. Vi hälsade och jag tyckte att han var lite stel. Men han kommer från en annan samhällsklass också. Det är nog mest det. Så skulle jag tro. Yes. Carina söker mig. Jag har kollat upp vem som är vid Eva. Det är så att Anita och Tommy får hälften var utav Evas tillgångar. Okej. Okay. Då ska vi försöka se. Där har vi banken. Så fort som tekniken är klar, så skickar vi då någon att göra en undersökning på banken. Bra, då skickar vi dig dit. Bevakning av Dragans bostad klar. Teknisk undersökning, Glock 7. Ammunition Norma 50 cartridges Luger. 3 patroner fattas. Vi ska försöka spåra vapnet. Det gör jag med en gång. Så låter vi helt enkelt undersökningen fortgå på Nordbanken Högdalen. Kommer ni ihåg det? Lokala bankkontor. Vilken grej, va? På Eva Larssons konto har följande uttag gjorts. Vi ska se om det... summa 2000, 5000, 5000.
Jäkligt mycket pengar alltså. Men finns det inga fotobilder från bankomat eller någonting sånt? Pistolen går inte att spåra eftersom serienumret är bortslipat. Ingen vapenaffär säger sig ha sålt ammunition till en man som motsvarar dagens signalement. Då ska vi se här. Det känns som att det där med bankkortet är någonting vi behöver ta lite närmare på. Så vi skickar någon och snackar med Nina och Sara. Och det får vi förhoppningsvis ordna upp ikväll. Nina Engström, vi kan fråga vad hon visste om Lars Olsson. Eva vill inte prata så mycket om honom. Hon hade lämnat en period i sitt liv bakom sig, sa hon. Men jag vet att han sökte upp henne någon gång i slutet av maj. Vi kan fråga varför Eva skilde sig från Lars Olsson. Han hade misshandlat henne, så mycket vet jag. Och hon hade nog väldigt svårt att förlåta det där. Vi kan väl fråga vad Eva berättade om misshandeln för Nina? Inte i detalj. Men det var tydligen första gången han slog henne. Hon blev nog väldigt skrämd, chockad av det där. Sen spelade nog in att hennes pappa slog Anita ibland på fyllan. Hon ville nog inte hamna i samma situation. Vad Lars Olsson ville när han sökte upp Eva i slutet av maj? Hon sa att han inte ville något illa, men det verkade ändå på Eva som om hon tyckte det var jobbigt att han kom in där i hennes liv igen. Jag kan fråga vad som var jobbigt för Eva med att Lars Olsson dök upp igen. Ja, det är väl inte så konstigt. Hon kände väl att hon var klar med honom. Hon hade sitt nya liv nu och så dyker han upp så där. Utskrift och Sara Bahar väntar. Vi kan väl fråga om han vet någonting mer om Dragan Petrovic. Ja, Dagge är lite gammaldags. Men han är liksom artig och tänker alltid på om det är någon tjej med i sällskapet och sådär. Säger han någonting, då kan man lita på att han tycker så. Ja, nej, men han har stil på något sätt. Visst, och det är därför någon kastar in en tårgaspatron i hans lägenhet. Inte så mycket. Mest tillsammans med de andra. Eva var ju först och främst Ninas kompis. Ja, det var inte ofta de bråkade, men typiskt nog så var de osams nu före mordet. Vi kan fråga varför de var osams. Jag försökte hålla mig ifrån det där, men ja... Det var någonting med att Nina hade fått låna Evas bankomatkort. Och sen hade hon tagit ut pengar till sig själv utan att säga någonting till Eva. Och Nina, hon har haft det jävligt trassligt med pengar. Så att hon ballade ur där på något sätt. Ursäkta mig, men vad? Vi kan fråga vad Sara vet om Ninas ekonomi. Det verkar som att Nina har lånat pengar av alla möjliga. Och det är svårt att säga nej när en kompis frågar. Hon är skyldig mig 2000. Och jag har inte velat bråka om det, men... Alltså hon skulle ha lämnat tillbaka dem för länge sedan egentligen. Vi kan väl fråga på hur Eva reagerade på att Nina tagit ut pengar från hennes konto. Hon blev väldigt arg. Ja, besviken. Alltså hon hade tänkt att låna ut 50 000 från sitt stipendie. Ja, men sen ändrade hon sig och sa att Nina aldrig skulle få låna pengar av henne igen. Det låter som att vi behöver ha lite mer samtal med Nina. Och det gör vi direkt. Hello. Samtidigt så tycker jag att vi sätter Ninas bostad under bevakning. Jag ger mig av direkt. Det är inte helt kritiskt, men jag skulle misstänka att vi vet vem som nu har tagit ut pengarna, om Nina nu har bankomatkortet. Ja, det stämmer.
Jag hade väl tänkt lämna tillbaka dem, men Eva märkte det. Hon blev lite arg. Hur mycket pengar hade du tagit ut? 1500. Jag hade ju bara tänkt låna dem, men Eva, hon blev ju arg ändå. Varför tog du ut pengarna? Ja, jag har ju taskigt med pengar, men det var ju som jag sa. Hon skulle ju få tillbaka dem. Herregud, hur skulle jag kunna bli arg? Det var jag som hade klantat till det. Det enda som känns lite jobbigt är ju att vi fick aldrig försonas innan hon dog. Vi kan kolla hur hon klarar sig ekonomiskt. Ja, det är väl som förut. Jag hankar mig alltid fram så gott det går. Vi ska väl se utskriften klar. Tips angående Nina. En kvinna har ringt in anonymt och berättat att Nina Engström har betalat ett flertal skulder till vänner och bekanta. Hon undrar vart Nina har fått pengar ifrån. Ja, det undrar vi också. Förhör! Nina Engström och en väninna anlände till den här bostad. De var på en videofilm med Borta med vinden och en stor godispåse. Vad sägs om att komma till förhör istället för film? Så. Förhör. Vi snackar med Sara också. Och sen så kan vi snacka med Jörgen också. Var har du fått pengar ifrån att betala av ditt lån? Ja, jag var faktiskt ute på Solvalla för några dagar sedan. Och där vann jag 8000 kronor sammanlagt. Jag började med 100 spänn. Vet du vad? Det tror inte jag ett dugg på. Nej, jag åkte dit själv. Fick ett ryck bara. Jag har faktiskt aldrig provat på det där förut. Vi får se om hon har några kvitton. Nej, de slängde jag. Vi kan väl fråga vilka som visste att Eva hade lovat ett lån på 50 000. Det var väl inte så många. Jag tror det var bara Sara, Jöje, Dagge. Utskriften. Karta. Jag skulle vilja göra en husrannsakan vederbörande, men det verkar vi inte ha tillstånd att göra riktigt än. Sara Bahar, vi kan väl få fråga om Nina skulle få låna 50 000 av Eva? Nina har haft problem med sin ekonomi ett bra tag nu. Nej, men hon vill väl vara schysst och hjälpa henne helt enkelt. Kan jag fråga om det fanns en skiss mellan Eva och Nina om Dagge? Ja. Alltså, Dagge är ju en ganska charmerande kille. Nej, men de tyckte väl att han var läcker båda två. Men sen bestämde de väl sig för att de inte skulle konkurrera. Alltså att ingen skulle vara ihop med honom. Ja, men det är vad jag vet om det där. Kan du fråga hur hon lärde känna Eva, bara för att inte stressa bort tid? Ja, det är genom Nina. De hade ju träffats när Eva flyttade in i Ninas hus. Ja, sen vart Eva med i gänget liksom. Mer än så behöver vi inte hantera just nu. Vi behöver bara snacka med Jörgen också. Vi kan väl fråga, har du personligen hört när Eva lovade Nina ett lån på 50 000? Ja visst, jo det stämmer. Nina skulle få en chans att ordna upp sin ekonomi en gång för alla. Det var ju väldigt generöst av Eva. Vi kan fråga vad konflikten mellan Eva och Nina handlade om. Nina hade lånat Evas bankomatkort, fått koden och tagit ut pengar till Eva. Vi kan fråga vad var problemet. Nina har haft det väldigt dåligt med Ståla här den sista tiden. Och skulder, betalningsanmärkningar och sånt skit. Jag har själv lånat ut en mobiltelefon till henne så att hon ska kunna ringa. Hennes abonnemang är avstängt. Sen man lånade bankomatkortet, tog ut pengar till sig själv. Och Eva upptäckte det, så vart hon ju skitförbannad.
Vi kan fråga hur mycket var bråket resulterade i. Eva hade ju fått ett stipendium där på 100 000 och lovat Nina att hon skulle få låna 50 000. Det hörde jag ju att hon sa själv där. Men efter det här med bankomatkortet så var ju Eva så pass besviken och sa att Nina skulle aldrig mer få låna några pengar av henne. Vi kan väl fråga vad som hände med efterbråket med Eva och Ninas relation? Ja, utan att överdriva så var det väl stämningen mellan dem väldigt iskall. Så, vi ser till att spara. Utredningsdag 13 och ny dag. Vi skickar ytterligare någon för att ta en undersökning på banken där. Evas bostad, Ninas bostad. Vi kör en bevakning på Ninas bostad också. Och så fortsätter vi prata med Nina. Och jag tror också vi behöver prata lite mer med Jörgen faktiskt. Vi behöver utreda allting i det här. Karina söker mig. Du, jag har tänkt på det här som Jörgen Svedberg sa förhöret. Att han har lånat ut sin mobil till Nina. Och så är det bankomatkortet som har använts efter att Eva Larsson har dött. Du vet, det går ju en signal ifrån mobilen till närmaste station när man ringer. På det viset så kan man ju se vad personerna har varit när den har ringt. Och sen har vi ju klockslag och plats när bankomatkortet användes. Jag vet inte, vi kanske skulle ta och kolla upp Nina Engströms telefonsamtal. Kolla upp! Vi tar väl en bra Karina jämför Ninas mobilsamtal med. Jag tror att vi väntar med ett förhör tills dess att det är klart. Det känns som att det kan vara en bra idé. Redo. Undersökningen på banken är klar. Ingenting nytt påträffades. Vi får helt enkelt invänta bevakningen över Ninas. Hon spelade Ricky Martin på högsta volym, så det dånade i trapphuset. Så, då får vi... Karina söker mig. Du, i samtliga fall när Nina Engström har använt mobilen vid samma tidpunkt som bankomatuttagen har gjorts, då har hon varit i exakt det område där uttaget gjordes i. Exakt samma område. Bra, då ska vi nog ställa lite frågor till Nina om den saken, tycker jag. Det fixar jag. Vi sätter någon på bevakning av bostaden så länge. Tips angående Nina Engström. En geografisk närhet har i 92% av fallen kunnat påvisas mellan uttag från Eva Larssons konto och Nina Engströms mobiltelefonsamtal. Det var ju intressant. Det ska vi ta en närmare titt på. Vi vet att du har tagit ut 28 000 från Evas konto efter att hon försvann. Hur förklarar du det? Jag var desperat och hade kvar Evas bankomatkort och koden. Herregud. Jag fattar inte, jag kunde göra det där. Till och med efter att jag visste att hon var död. Fy fan. Vi kan väl fråga om de finns kvar? Jag hade betalat av på mitt banklån och så hade jag lite privata skulder också. Nej, de är slut. Alltihop är borta. Vi kan väl fråga om Eva inte krävde tillbaka sitt bankomatkort efter första gången? Det blev aldrig av att hon fick tillbaka det och sen tror jag hon glömde av det också. Nu i efterhand så önskar jag verkligen att hon hade fått tillbaka kortet så. Hade jag släppt hamna i det här?
Du kan väl fråga vad hon skulle ha Evas 50 000 till? Min ekonomi har ju varit dålig ganska länge nu och det här skulle ge mig en chans att få lite ordning på allt. Du kan väl fråga på vilket sätt de umgicks i gänget? Ja, vi festar väl en del och går ut på lokal. Mest här ute, inte så mycket in i stan. Ibland grillar vi vid sjön nere i Rågsved, Magelungen. Eller så åker vi ut med Jöjes båt i Mälaren. Bra! Nu kan vi få till en husrannsakan. Och det tycker jag att vi gör med ögonaböj. Samtidigt som vi sätter någon på att spana på Nina. Det här kan bli synnerligen intressant. Så husrannsakan på Ninas bostad. Vi får se vad det här ger för någonting. Husrannsakan klar. Lägenheten ligger... Vid husrannsakan påträffades en adapter innehållande SVHS C-band samt ett bankomatkort tillhörande Eva Larsson. Och här har vi då fyndplatserna. Där har vi spaningen på Nina Larsson. Hon handlade på kläder. Så vi kör två tekniker, två inre span här. Jag vill få det här spårat. Så vi börjar med en teknisk undersökning av båda föremålen. Både bankomatkortet och videobandet. Tips angående kläder. SKL meddelar att med säkerhet kunna fastställa att de blodrester som återfanns på kläderna funna i Skärholmshamnen är blod från offret Eva Larsson. Vi vet nu att att hennes kläder slängdes i sopsäcken, att sopsäckarna är identiska. Det här, vi börjar komma någon vart. Det har varit lite långsamt den senaste timmen. Vi har indeed börjat komma någon vart här. Så vi fortsätter och inväntar den tekniska undersökningen. Så, teknisk undersökning är... vi gjorde en slagning, inte en teknisk undersökning. Jag gjorde fel där. Jag placerade dem i fel ordning. Resultat, spårning av bankkort. Bankkortet är registrerat hos Nordbanken som tillhörande Eva Larsson. Bra, men då ser vi till att få en teknisk undersökning nu då. Vi fortsätter med det innan vi kallar in någon till förhör. Resultatteknisk undersökning av VHS-C-kassett. Namnet Göran Engblom är textat med blå kulspetspenna på kassettens etikett. Bandet ligger i ett tillhörande fodral i plast. Kassetten innehåller en filmsekvens. Titta på filmen genom att klicka på det bifogande fotografiet. Spela filmen. Skorpion. Mitt stjärntecken. Det här är några enda jag inte skulle ta av mig. Det ska vara kvar. Jag ska bara gå och kissa. Gör det. Vända dig. Jag misstänker att vi kommer få ha ett förhör med Göran Engblom i vår framtid.
Och jag misstänker också att han inte kommer bli så glad över frågorna vi ställer. Det där var ju kanske en lite oväntat. Jag tycker inte vi väntar för fucking hör. Och sen så tycker jag också att vi snackar lite med Nina varför det finns. Kolla vad polischefen har att säga. Du, det där halsbandet som Eva hade på sig på videobandet, det har ju inte vi hittat. Kanske värt att kolla upp det. Jag vet att vi inte har hittat det. Tack så mycket för den mest uppenbara detaljen. Ah, ja. Vi ska väl ta en titt och se vad Göran Engblom har att säga om det här. Det här kommer bli fascinerande. Och sen så kan vi snacka med Nina efter det. Vad har du att säga om filmen? Vad kan jag säga? Det är ju jag som är på de här bilderna. Det här är ytterst pinsamt. Varför i helvete har hon spelat in den här filmen? Vi kan väl fråga om hon har använt det för att pressa honom på något sätt. Nej, jag förstår faktiskt ingenting. Det här verkar ju helt perverst. Att filma oss i smyg. Vi kan väl fråga om han och Eva Larsson har haft en sexuell relation? Nej, det har vi aldrig haft. Vi hade druckit här båda två. Sen vet jag inte riktigt vad som hände. Kan vi fråga om hustrun Eva Anna Maria kände till vad som hände den kvällen? Ja, jag har redan berättat för henne. Kan du fråga på hur hustrun reagerade? Ja, hon blev inte glad precis. Hon överväger att ta ut skilsmässa. Okej, då pratar vi med... Ah, du har snott pengar från din så kallade nära vän. Det känns som att det där inte är en vild anklagelse vi ska slänga ur oss. Men vad sägs om att vi gör det i alla fall? För det känns bra. Ja, men det var inte jag. Det är klart att det inte var jag. Jag har inte gjort det här, herregud. Jag orkar inte det här mer. Jag älskar ju henne ju. Det var inte jag. Jag tänker inte svara på fler frågor nu. Ja, det här var inte så lysande precis. Det är ju visserligen mycket som talar för Nina, men vi har ju inga som helst bevis. Då kan man inte pressa henne så hårt. Det trodde jag att du insåg. Detaljer. Vi låter det dock vara där. Och fortsätter utredningen i nästa del. Och det kommer sannerligen bli intressant.